Kanske ingen gentleman, men jag gör så gott jag kan. För all del. Finns det inte något särskilt sig som kan intressera dig? Jo visst. Ska jag bjuda upp det? Ja, ja det ska du. Kan du dansa foxtrot? Ja, ja det kan jag. Ska vi ta hotta? Ja, ja det ska vi. Rytmen den har en förunderlig makt, särskilt den där i fåfjärdedels takt. Den gör en lycklig och tokig och yre. En, två, tre, fyr. En, två, tre, fyr. Ska vi ta och steppa? Ja, det ska vi. Tror du att jag kan det? Ja, det tror jag. Ska vi ta en swingstep? Ja, det ska vi. Bor du hos din mamma? Ja, det gör jag. Har du lust att flytta? Det har jag. Ska vi slå tillsammans? Ja, det ska vi. Bumpa, drallerallerallerallerallej. Två rum och kök och en tjusig balkong. Vipstick med lök och madera någon gång. Tulp ska det bli i den barnvagn vi hyr. En, två, tre, fyr. En, två, tre, fyr. Vi ska ha en pojke. Ja, det ska vi. Han ska heta Olle. Jajamensan. Han ska kunna jollra. Ja, det ska han. Lalalalalalalalala. Är vi överens då? Ja, det är vi. Ska jag ta ut lysning? Ja, det ska du. Vi ska väl ha bröllop? Ja, med tärnor. Kärleken har en förunderlig makt. Hjärtat det slår i två fjärdedels takt. Vi dansar ut i vårt livs äventyr. En, två, tre, fyr. En, två, tre, fyr. Håller du ut av mig? Ja, det gör jag. Är det riktigt säkert? Ja, det är det. Kan jag få en puss då? Ja, det får du.